Detta är Gibberyd i norra Småland. Vid huggkubben Björn Gustafsson, han spelar drängen i filmen om Emil i Lönneberga. Allan Edwall, Emils pappa, prövar sågkonsten och Emil själv, 8-årige Jan Olsson från Uppsala, berättar att man fått tillökning i svinstian. Detta är några av huvudfigurerna i denna storfilm och detta är den andra scenen i filmen. Den första filmdagen blev klimatiskt något komplicerad. Man hade planerat hösttagningar, men i morse fanns ett vitpudrat landskap utanför Katthults mangårdsbyggnad. Regissören Olle Hellbom kastade om och man fick filma den första höstsnön istället. Men blidvädret stoppade upp fler vinterscener. Snön på vedbacken sopades bort. Nu är frågan om vinterbilderna ska tas i Norrland istället. Det finns nämligen en grupp från filmbolaget ute på en rekognoseringsresa för detta alternativ. Filmen om Emil ska spelas in under 3 årstider och i slutet av detta år blir det premiär. Gibberyd, filmens Katthult, har byggts om och till för detta enda mål. Författarinnan Astrid Lindgren, som idag besökte platsen, kunde bara konstatera att detta är ett perfekt stycke Småland, urtypiskt. Astrid Lindgren är inte bara barnens vän. Björn Gustafsson fick hjälp med att få tummen i bandage. Det har nämligen sina sidor att hugga ved på en småländsk vedbacke.